Hej, jag heter Mattias. Det är jag. Och jag heter Sina. Vi kommer från IT-gymnasiet. Och idag ska vi lära er hur man optimerar en dator. Vad är verktygen vi kommer använda till dagens lektion? Vi börjar med att öppna upp chassit lite lätt. Nej, där funkar inte vi. Om det inte funkar så kan man ta till lite bättre verktyg. En såg, till exempel. Ja, funkar väl. Jag håller jävla lugnt. Åja! Så. Det där gick bra. Ja, då såg vi att det gick ju mycket bättre än att använda skruvmejsel. Upp den. Va? Kom igen. Ja, dra. Så. Så här ser det ut. Här har vi någon som har överklockat sig. Så har de överklockat. Det kan inte vara bra för datorn. Hopp. Ja, här har vi då en översikt av datorn och då ska vi försöka komma åt komponenterna som ligger här nere. Fast som du ser så kan det vara ganska trångt att komma in med händerna. Då tar man till en tång, klipper bort de här kablarna som är i vägen. Det är bara att klippa. Så ta från nätan lite också. Kom igen då Mattias, vad fan. Så där, nu. Så där, bra. Ja. Där, du ska ta bort. Ta inte bort remmarna, då kan de hålla på. Det är det viktigaste. Man kan också förstöras. Det här är inte så viktigt. Nej, bara klippa. Eller vad fan heter de? IDE eller fan. Där. Ja, hörru. Här. Sådär. De också, de här måste knipsa bort. Nej, men det är inte bara... Sådär. Så ja. Så, då ser vi genast hur mycket lättare det blev att komma åt här inne i datorn. Kablarna är bara självklart sitta tillbaka igen sen. Okej, nu ska vi visa hur man kör en lite strömsnålare variant av en dator. Marcus ska dra ut. Elkabel. Nu har vi tagit ur elkabeln så nu ska det funka lite bättre. Man ska inte jobba med elkabel. Ja, som ni tittare kanske insåg nu så gick nätagget lite sönder. Men nätaggregat är ju lite som ett hjärta i datorn. Det är bara att slå igång. Så! Ja. Ja, då ser vi redan hur det funkar. Bra Mattias. Ja, bra! Sådär, nu har vi den Så, borta. ja. Professionell. Sådär, nu ser man här, man kommer åt processorn mycket enklare. Den sitter här under. Så kan man sätta i lite skruvar för fläkten så den inte funkar ordentligt. Sådär. En dator, det är lite som ett barn. Det gäller att liksom ta hand om den med våld. Sådär, vi kan ta bort den där andra konstiga saken som sitter i ett... Ser ut... Oj, här kommer ju hela processorkort. Ta den, sådär. Processorkortet kanske inte alltid passar. Då är det bara att klippa bort en bit sådär. Vänta, vi tar lite mer. Den verkligen får plats. Så. Vad fan gör de här batterierna här? Eller säkra, vad fan de kallas för. Den kan man vika ner så här så kommer man åt lite lättare sen. Sen kan vi se här på processorkortet så det är en massa konstiga grejer som sticker upp. De tar vi bort med kniven. Det är bara att skrapa så här. Viktminskning, gör ingenting om det hamnar lite nere i datorn. Då har vi 2 hårddiskar här som vi inte vet riktigt hur vi ska gå tillväga. Ja, det här är egentligen diskettläsare. Hårddiskdisket, alltså det är samma grej. Ja, same shit. Helvetes skit. Alltså det här är typiskt IBM-byggen liksom. Fungerar inte på ett jävla piss alltså. Jag blir så jävla förbannad ibland. Ja. Så där, äntligen.
lite bättre där, lite luftigt och Ja, men precis. härligt. Ja, och såna här sladdar, alltså vi kör ju trådlösa grejer. Okej. Det är ju nya grejen. Jo, men precis. Och då behöver man ju inte de här. Och då för att få bort lite vikt så kan man ju liksom bara ta bort dem så här. Smart. Och eftersom det här är trådlöst nu så kan vi bara... Lägga dem om man vill. Jag vill inte skada dina händer tänkte jag, men... Men sådär, så bryter man upp det till den. Nu har man 2. Sådär, nu har vi ju 3 ramminnen här. Så om vi bryter nästa också. Jag har 4. 4 ramminnen. Sådär, så kan man sätta i dem lite som man... Känner som man vill liksom. Det spelar ingen större roll vilket håll man... Har vi ingen tejp? Ja, men vi har lite fogmassa annars. Där. Då är det klart. Vart någonstans man kör på ett hål. Som sagt, mycket kraft behövs. Ja, precis. Vikt. Ja, titta. Titta. Skitbra. Titta, du gör något annat utanför. Jag tror du får böja lite också. Sådär, ja. Hoppsan! Sådär. Så är det. Så! Här har vi den här. Här är grafiken. Den tar vi bort så länge. Finns inne. Så ja. Så vi kan... Ta bort de Allt onödigt. Ja, vi tar bort... Så ja. Ja, den där kan väl vara... Ja, Nej, ingen ska vara kvar. Kabel sådär. Så, och så sätter vi tillbaka grafikkortet. Och sen så... Det är som en hamburgare liksom. Det är bara... Så, vänta. Det var strå så att de liksom kakar i varandra. Ja, det är det jag tänkte också. Hamna ner den här bara så att den liksom blir ner. Sådär. Ja, men vi kan... Oj, men vi stoppar in den sen efter. Nej, vi stoppar in den. Den måste sitta fast så att den ska hakas fast. Håll in den så här. Så kör vi... Så, nu sitter den. Så, nu är det... Man skulle kunna klämma in den här bakom om man är lite fingerfärdig. Ja, det gör vi. Om vi inte gör... Försiktigt så inte ta sönder bara. Sådär, nej. Ja. Ibland så måste man vara försiktig, ibland inte sådär. Väldigt bra. Överklockat. Det blir 3 hertz där. 3 hertz, ja. Så måste vi se till så att det inte blir överhettat. Ja, vi kör med vattenkylning. Vi bara hälla ner vattnet. Oj. Det här är statisk vattenkylning här. Sådär, ja. Nu har vi vattenkylning idag. Gäller att det rinner ner i alla kretskort och i alla kontakter och sånt. Kommer vi till kylningssystemet i min favoritpart. Ytterligare ett kylningssystem. Och så välter lite grann igen. Sådär ja. Ja. Fortsätt vara med. Ja, nu ser vi här datorn. Vi färgar om den till svart för att få lite snyggare och fränare färg. Koppla ner den till skärm och mus och så kan vi se här. Där ja. Ser du? Redan öppet. Hur bra som helst. Jag tycker vi klappar. Hur bra som helst. Ja, en applåd.